Hej på er. Jag tänker inte sitta här och låtsas som att jag inte haft en skitdålig vecka so far. För att det jag hade kunnat göra är att låtsas som ingenting, sätta mig ner här och dra igång den här Q&A. Men faktum är där att det är inte verkligheten. Jag försökte spela in den här videon igår, men det gick inte. Ni kan kolla här på se hur det gick. Ja, så att det försöket gick inte så bra. Och nu är jag tillbaka här och ska försöka spela in det här på nytt. Och hoppas att det går bra. Alltså ofta typ på sociala medier så brukar man bara stänga ner och inte lägga upp någonting. I alla fall jag typ så här, har jag en dålig dag så lägger inte jag upp någonting på min Insta-story. Och sen kommer jag tillbaka ner på fötterna igen. Men det är inte verkligheten och det visar ju bara på, jag vet inte, en skam eller någonting på att man mår dåligt. Idag så ska vi köra en liten Q&A och ni ska få lite svar, bland annat på mitt mående och sånt där. Men även andra frågor också. Så jag tycker vi tar och drar igång. Första frågan, har ni planer på att skaffa en hund också? Nej, vi har inga planer på att skaffa en hund nu. Jag vill inte ha en hund nu. Jag tycker om hundar och jag vet vad jag hade velat ha för hund om jag skaffar en hund. Och det är en uraser. Men jag vill inte ha en hund nu då det är ett väldigt stort ansvar. Och ja, jag vill inte ha en hund i den här lägenheten då vi redan har två katter. Och det känns som att det blir för trångt. Och sånt där. Jag hade typ velat ha en hund om man typ har så familj och så bor man lite avlägset typ eller någonting, alltså typ att man har en trädgård så kan hunden springa ut och ja, såna här saker. Men nej, jag känner inte att jag vill ha en hund nu, men jag tycker om hundar så. Och de håller på att borra här. De håller på att bygga massa lägenheter och så det är därför. Älskar din färgglada stil. Har du någon favoritfärgkombination? Åh, tusen tack först och främst. Det gör mig jätteglad. Favoritfärgkombination. Alltså rosa och blått. Det är en riktigt så här standard guldklimp liksom. Alltså det är så fint. Också lila och gult. Älskar lila och gult. Alltså det, de bara stärker varandra typ och det blir så fint. Och sen skulle jag väl säga rosa och rött. Jag minns att när jag var typ 11 år och gjorde någon video, då sa jag så här att man kan inte sätta på sig något som är rosa och rött, det matchar inte. Things have changed. Alltså rosa och rött, det är så fint. För de matchar ju varandra liksom. Så att, jag tror också typ så att det var lite mer regler typ på hur man skulle klä sig förr i tiden. Men jag tror att det har släppt lite på det där, att man sätter på sig vad man vill och ja, det gillar jag. Spar du pengar i aktier eller fonder? Det har jag tagit upp i en mukbang. Jag sparar i fonder och trivs bra med det. Jag började med det efter sommaren 2020 någon gång. Hur stor är er lägenhet? Vår lägenhet är, om jag minns rätt, 74 kvadrat tror jag. Och sen så har vi ju vår balkong här som är väldigt stor. Så att det är ju liksom ett extra rum. Så att då blir det ju mer. Eller ingår? Nej. Balkongen ingår inte i 74 kvadrat. Ja, whatever. Dricker du kaffe? Nej, alltså jag hade ju velat gilla kaffe. Men det är ju liksom så här att varför ska jag tvinga i mig någonting som är skitäckligt? Liksom. Och det är väl inte så bra att dricka kaffe. Alltså jag dricker energidryck. Det är inte bra heller liksom egentligen när man tänker efter. Nej, jag har aldrig varit intresserad av kaffe. Jag tycker det luktar äckligt. men jag dricker iskaffe. Sån här, alltså. Det är som en liten pulverpåse som man köper via, ja, på ICA liksom. Men alltså, jag tror inte det är någon koffein eller någonting i det där. Det är typ som O'boy fast kaffesmak. Tips på hur man håller uppe hoppet under pandemin. Ja, alltså jag hade jättegärna behövt tips på det också. För att, alltså så här, jag jobbar ju hemma. Jag bor hemma. Så att jag är ju verkligen hemma typ hela tiden. Alltså jag går ju ut typ om jag ska handla eller hämta paket eller åka till stallet eller göra något ärende typ. Annars så är vi hemma liksom. Gör liksom inga saker som jag typ anser onödigt. Så att jag är ju verkligen hemma jättemycket. Det blir ju väldigt frustrerande typ när man ser folk som totalt skiter i och är bara så, jag vet inte, otroligt egocentriska och bara tänker på jaget. Medan andra liksom,
Jag menar, jag sitter hemma och folk mår dåligt. Jag vet ju själv hur det är. Och ändå så jag sitter ju hemma när jag hellre hade behövt vara ute och behövt hitta på saker. Men jag kan ju inte göra det och jag håller mig från att göra det, för att det är ju en pandemi liksom. Och jag tar det på allvar. Att hålla uppe hoppet under pandemin, jättebra fråga. Men jag tror, för mig har det varit så här att göra såna små saker. Typ, för jag är väldigt tacksam över att min kille har det jobbet att han är iväg 4 dagar, sen kanske han är hemma en vecka, iväg 4 dagar, hemma en vecka. Så att vi ses väldigt mycket och hittar på saker, och vi är ju liksom varandras bästa vän. Så att vi har ju alltid jätteroligt tillsammans och försöker hitta på saker i lägenheten. Och det kan vara att vi sitter och spelar något spel på tvn tillsammans. Vi har köpt Minecraft sen ett tag tillbaka. Alltså Carl hade inte spelat Minecraft någonsin innan. Alltså när jag var typ 11, jag satt och alltså lanade Minecraft. Alltså ärligt talat, älskade det. Ja, men det, vi har kört lite spel, typ så här frågespel, såhär förhållande frågespel. Vi har haft lite date nights, typ såhär när man köper med hämtmat, dukar upp fint, tar något glas vin till maten, lite sånt där. Kollat på filmer, serier. Vi har haft någon drinkkväll och vi ska ha en milkshake-kväll i veckan, kom vi på, så ska vi göra egna milkshakes hemma. Laga mat tillsammans, alltså ni märker, alltså göra såna här små saker känner jag gör dagarna lättare, tror jag. Jag tror att jag verkligen behöver hitta på saker. Så att alltså innan pandemin så åkte vi runt och gjorde massa skoj. Typ åkte och kollade nya städer och sånt. Men det kan man ju inte göra. Så därför, ja. Jävligt var långt svar. Förlåt. Vi fortsätter. Vill du ha fler hål i öronen eller piercings? Alltså när jag var 13 år så var min största dröm att ha en navelpiercing. För att alla mina vänner hade det. Alltså det var helt sinnessjukt på den skolan jag gick på. För att alltså de höll på att pierca varandra på toan. Och det, alltså folk kom med tungpiercingar och navelpiercingar ut från toaletterna. Och jag bara, vad är detta? Vad är detta? Men jag är väldigt tacksam över att jag inte skaffade en navelpiercing. För att det var ju verkligen bara för att mina kompisar hade det. Så att jag vill inte ha några piercings. Eller ja, öron kanske räknas som piercings. Men det var ju typ för något år sedan så tog jag 2 extra hål i vardera öra. Men de läkte aldrig. Alltså jag kämpade så hårt och jag gav inte upp. Men sen till slut gjorde jag det. Men alltså de läkte inte, för att alltså när jag ligger på sidan när jag sover. Och då blir det ett sånt himla tryck. Så att de hade hela tiden ett tryck på sig, så att de läkte liksom inte. Och jag, alltså jag tvättade dem och jag pillade inte på dem. Men nej, det gick inte. Men någon gång kanske jag typ piercer om dem. Fast jag tror inte det, det gjorde väldigt ont alltså. Har de infekterade. Vad är något du gör för att göra dig själv glad? Ja, det var lite typ det som jag sa i förra, eller en av de tidigare frågorna. Att göra saker, alltså hitta på saker typ med Carl och så här. För då tänker jag inte. Det är så skönt att hitta på saker och vara med folk, för att då tänker jag inte. Det är liksom när man är själv som hjärnan drar igång igen. Också typ så här att läsa, grej min bullet journal, rita, sjunga när Carl inte är hemma. Vad mer? Alltså typ göra såna små saker, typ lite spa-kväll, göra ansiktsmasker, hårmasker, lägga lite brunta sol, alltså jag får få sig känna sig lite fin, färg ögonbryn och fransar och såna här saker. Och på sommaren liksom åka på utflykter typ, det blir jag glad av. Och att vara med folk, såklart. Det känner jag verkligen att jag är en period där jag behöver väldigt mycket nu. Vara med folk och inte vara själv så mycket. Men det är ju problem med en pandemi liksom. Så att alltså, jag har typ 4 personer som jag träffar. Och det är Carls föräldrar. Och sen typ 1-2 utöver det. Och då, ja, jag är liksom inte så att jag känner att jag vill under en pandemi flänga runt till kompisar. För jag har kompisar i andra städer liksom. Och det känns inte rimligt för mig att åka runt och så här. Så att jag håller mig till att bara umgås med få personer liksom. För det är som sagt en pandemi. Bästa i livet just nu. Att det börjar bli bättre väder. Att det är ljusare längre. Att solen skiner som nu. Faktiskt att det blir ljusare tider. Eller Kasper. Vad är det finaste ögonblicket den senaste veckan? När Carl var hemma så
Eller dagen innan han åkte på söndagen, så hade vi på kvällen åkt och köpt alltså massa Max, alltså massa såna här dippgrejer och såna här saker och milkshake. Och så satt vi och kollade på, för vi kollade på alla de här reality-programmen, Farmen, vad mer kollade vi på? Big Brother, alltså alla möjliga såna svenska reality-program typ. Och satt vi och kollade på det och det var jättemysigt. Så kollade vi på 8 Mile, eller heter den 8 Miles? Den med Eminem-filmen, jag hade inte sett den innan. Det var faktiskt väldigt mysigt. Tidigare den veckan så gick vi en promenad i stan och så gick vi snabbt in på ett fik och köpte med oss lite någon dricka var och så delade vi på en kaka och så gick vi runt i mörkret och pratade och det var lite sådär, jag upplevde det i alla fall, lite sådär atmosfär, lite såhär pir, typ såhär, wow, vi går runt här typ så, jag menar, det var mysigt. Och så det är liksom sådana små saker. Brukar du gå i kyrkan på söndagar? Alltså jag är verkligen uppvuxen med att gå till kyrkan varje söndag. Och att alltså under dagen så har vi så här samling som vi heter hemma. Att vi läser Bibeln, sjunger psalmer, ber och sånt här. Det har vi haft hela min uppväxt 2 gånger om dagen. Morgon och kväll. Och sen när jag flyttade hemifrån, jag försökte hitta någon kyrka här. Men det, alltså det finns verkligen väldigt, väldigt få. Och speciellt i den inriktningen som jag är lite mer i, så fanns det bara en och jag provade gå dit. Men nej, alltså det, jag kände inte riktigt att det var någonting för mig. Så att alltså under alla år har jag alltid lyssnat på predikningar och sånt via nätet. Vilket har varit väldigt bra. Och speciellt under en pandemi, alltså då är det inte jättebra att gå ut liksom. Så att då kan man ju inte ens gå till kyrkan. Men eftersom att jag inte har hittat någon här som jag passar i, så har det inte blivit att jag har gått till kyrkan, utan jag har istället lyssnat på predikningar via nätet. Och det tycker jag är skitbra, verkligen. Vilken hårolja använder du? Jag kan ta och länka i beskrivningen. Jag fick flera frågor om så här olika produkter. Jag fick också så här, vilket är det bästa serumet? Det kan jag också ta och länka i beskrivningen. Hur mår du genuint? Alltså det känns typ så här, som att jag ofta säger att jag har haft det tufft på den senaste tiden. Och typ i min bullet journal-video så säger jag, jag har haft det tufft på den senaste tiden. Och det är ju så. Jag har, jag ska vara brutalt ärlig nu. Inga fasad, förminska mina känslor och lösa förminska det framför er. Faktum är att jag mår skit och jag har gjort det jättelänge. Och så är det. Och det är sanningen och igår försökte jag spela in den här Q&A:n innan jag skulle till läkaren. Men det gick inte, jag brast ut i gråt och det I was a mess hela dagen igår. Jag var då hos läkaren igår och har nu fått utskrivet antidepressiva som jag nu idag har börjat ta. Och det säger väl då hur jag mår genuint. Jag vet inte, alltså jag har ju tiptoat runt ämnet väldigt länge framför er. Jag vet inte, jag har inte känt mig bekväm med liksom så här att prata om verkligen så vad jag gör privat för mitt mående. Utan jag har sagt att jag mår dåligt och pratar om så här, men jag har inte pratat så mycket om att jag får hjälp och så här, för att det är otroligt känsligt att prata om. Alltså det känns typ så att när man öppnar upp sig så verkligen man kastar sig ut över en klippa och liksom man känner sig så naken när man pratar om det. Men jag tror att det är just därför jag ska göra det. Det känns typ inte, eller i alla fall inte vad jag har sett, att det är många som pratar öppet om att söka hjälp på sina sociala medier. Att man går och pratar med någon eller sånt här. Och därför tror jag att jag måste göra det. Jag är väl trött på att låtsas om att det är bättre än vad det egentligen är. Och det är så tråkigt liksom, för att egentligen, alltså mitt liv är svinbra. Jag har ett jobb som jag älskar och brinner för och gjort så länge. Jag älskar min lägenhet som jag bor i. Jag trivs så bra i den här. Jämfört med den förra vi bodde i, det var inte så bra där. Och jag trivs så bra här. Jag har 2 underbart söta katter. Min pojkvän, alltså jag hade inte kunnat föreställa mig att det skulle bli så bra när jag gick in i mitt första förhållande. Vi har det liksom så bra tillsammans och så lättsamt och så roligt och så kärleksfullt. Men ändå så är det liksom min hjärna som, förlåt,
som sätter stopp för mig, sätter käppar i hjulet, som drar ner mig. Jag vill inte att ni ska oroa er för mig, för att jag får hjälp och jag har stöd, men jag ville bara äntligen bara vara öppen och ärlig och säga att jag är deprimerad, jag har en depression, jag har nu börjat idag med antidepressiva. Jag kommer inte säga vilken det är, för att det är liksom individuellt vad som funkar för olika personer. Jag vet inte om det kommer funka för mig, så därför tänker jag inte säga vilket det är jag går på eller börjat med då, utan det får man ju ta med sin läkare helt enkelt. Och sen så på det också ångestdämpande, ja, just med de här första veckorna tydligen så kan det ju bli värre innan det blir bättre. Och sådär. Alltså tidigare har jag försökt typ såhär att inte tänka på typ att ta något medicinskt, men nu känner jag väl att jag börjar bli lite desperat. Jag har försökt mycket liksom i min vardag, försöker göra saker, ändra på saker för att jag ska må bättre, men ja, det har inte gått. Jag håller tummarna på att det här kommer bli bra. Jag ska fortsätta gå på mina veckosamtal som jag går på. Håller tummarna på att det blir bättre. Det känns väldigt läskigt att vara så här ärlig. Ja. Vad är du mest nöjd med hos dig själv? Inte utseendemässigt. Jag är väldigt nöjd över att jag gör typ allt för andra människor som jag tycker om. Vänner och sånt här. Att jag är där och liksom ger råd och alltså så här, lägger mycket tid på dem. Men det har ju tyvärr lett till att jag väldigt lätt har blivit liksom tagen för givet liksom. Och att jag inte får det tillbaka. Vilken frisyr och längd gillar du mest av dem du har haft? Alltså så här, varje gång jag har gjort någonting med mitt hår har jag ju till slut tröttnat på det. Och därför har jag ju bytt frisyr. Det här har jag inte tröttnat på än. Men jag lär ju säkert tröttna på det här någon gång. Då kommer jag ändra och då kommer jag tycka det är finast det som jag har i nuet liksom. Men jag älskar det här fortfarande. Jag trivs jättebra. Jag tycker det är väldigt fräscht och fint. Och moget att ha kort hår. Men om ett halvår lär jag väl vilja ha långt hår igen. Nej men jag trivs jättebra med det här och det här. I like it. När ni flyttade, hur lång tid tog det tills ni hittade en lägenhet och fick den? Jag tror att vi började leta typ ett halvår innan vi hittade vår lägenhet tror jag. Men de första 2 månaderna var det, alltså vi kollade men inte jätteaktivt typ. Medan de sista 4 månaderna så körde vi hardcore och letade och kollade och så. Varför vill du gifta dig borgerligt och inte kyrkligt? Nyfiken då är också kristen, du äger. Alltså så här, hade jag gått till en församling och varit en del av en församling, då hade jag velat gifta mig i den församlingen med den prästen. Men eftersom att jag inte har någon tillhörighet till någon församling så har det inte blivit att jag har känt att jag vill då gifta mig så. Och för mig, jag tycker att det är väl lite same att gifta sig borgerligt eller i en kyrka. Jag är fortfarande gift inför Gud eller vad man ska säga. Så det var så jag ska säga. Men folk ser olika på allt, så är det ju. Vad är det bästa modetips till våren? Jag skulle väl säga, alltså jag är inte sån som typ så här följer typ trender på det sättet liksom att åh, det här kommer vara trendigt nu, utan jag sätter på mig det jag tycker är snyggt. Är det en trend som jag gillar så sätter jag på mig den om jag tycker om det, men tycker jag inte om den så kommer jag inte köra på det liksom. Men det jag skulle säga, det är liksom att försöka prova något nytt. Att gå lite outside your comfort zone, prova någon ny färg kanske, eller prova något nytt skulle jag säga, som man kanske inte skulle våga annars. Har du någon gång känt att du ångrar att du flyttat till Karlskrona? Hej Alfons, kommer ni båda med i den här videon? Kom. Nej, jag har inte känt att jag har ångrat det. Alltså det har varit ett väldigt bra beslut. Men jag tror kanske inte det har att göra med... Jag tror inte det har att göra med just staden att jag flyttade till Karlskrona. Utan det är mer att jag flyttade hemifrån som var jättebra för mig. Att få börja det vuxna livet liksom. Så att, alltså jag tycker om Karlskrona, det är jättefint här på sommaren, men varken jag eller Karl ser ju att vi kommer bo här för resten av vårt liv liksom. Vi kommer ju flytta på oss någon gång. Så nej, jag har inte ångrat det. Vad fick dig att aldrig sluta kämpa? Eller snarare, vad får mig att aldrig sluta kämpa, kanske? Jag tror det är att jag har ett jättebra liv.
Men att det är min hjärna som sätter käppar i hjulet för mig. Och jag vill kunna ta del av mitt liv till fullo utan att min hjärna sätter stopp för mig. Det är väl så jag skulle säga. För jag har ett jätteroligt liv, men det är som sagt my brain som är felkonstruerad eller någonting. Hur hanterar du ensamma dagar? Ja, jag har väl börjat försöka typ höra av mig till någon. Att jag inte sitter själv. För det slutar inte bra. Liksom. Att försöka uppehålla mig, typ jobba, göra saker, vara i stallet. Hålla igång hjärnan. För gör man någonting så slipper man tänka, skulle jag säga. Har du någon gång rökt? Nej, jag har aldrig rört en cigarett, aldrig rört snus. Kommer aldrig göra. Det är äckligt, det är ocoolt. Alltså hissen här ibland i våran lägenhetskomplex eller vad det heter. Alltså den stinker så mycket rök ibland. Och det är så äckligt, för det sätter sig i kläderna på en gång. Nej. Kan du göra fler helt vanliga vardagsvloggar? Älskar att bara få hänga med dig i 30 minuter. Men vad gullig du är, tusen tack. Alltså jag älskar att göra vardagsvloggar. Så att, of course. Har du en bibel? Om du har, hur ser den ut? Jag har en bibel här och sen så har jag kvar en gammal bibel hos mina föräldrar. Men this is my bible. Den är brun. Det står bibeln. Detta är levande bibeln heter den. Det är från Sjöbergs förlag. Det här är en jättebra bibel för lite ungdomar skulle jag säga, för att den är väldigt lättskriven. Den är liksom skriven med mer ungdomligt, lite mer alltså talspråk och inte typ gammal svenska som kan vara väldigt svårt att förstå. Som jag upplevt med typ gamla eller äldre biblar att jag typ inte har förstått riktigt. Så att jag skaffade mig den här var skitbra, för ja, man förstår för att det är lättare talsvenska liksom. På vilka sätt påverkar mobbningen dig då? Alltså jag skulle inte säga att jag blir påverkad av den på det sättet. Alltså att jag mår dåligt över den, för det gör jag inte. Jag tänker inte på det så mycket längre. Alltså om man typ kommer in på det och typ pratar om det väldigt djupt, det är klart att man kan bli lite berörd, men inte så att jag går och tänker på det på vardagarna längre. Utan jag har ju bearbetat det, jag har pratat och sånt här, så att jag har verkligen bearbetat det. Men den har ju absolut format mig. Alltså jag hade inte varit den jag är idag om jag inte hade varit med om mobbningen. För det har ju gjort att jag behövt växa upp mycket tidigare. Behövt handskas med känslor. Handskas med att prata om känslor. Sitta på möten med vuxna och sådana saker. Ensamhet, sådana saker. Det gör att man växer upp snabbare. Tips på att sluta övertänka, speciellt när man ska sova. Jag skulle säga att mitt tips är att sätta på en ljudbok. Det behöver inte vara något avancerat menar jag, utan sätt på något lättsamt. Det kan vara typ en barnbok eller någonting. Alltså när jag var liten så lyssnade jag och läste alla Sigge-böcker, om ni kanske vet. En liten pony som är väldigt söt. Och det har jag lyssnat, alltså jag har lyssnat om på alla de böckerna nyligen. Inte alla de nyaste dock, men ja, så det är tips, för då sitter man och, eller då ligger man liksom och lyssnar på någonting och då börjar man inte tänka så mycket. Kommer det komma fler klädkollektioner? Det vet jag inte, jag har inget på gång. Jag och Naked, vi avslutade vårt samarbete innan sommaren 2020, so it's been a while. Vi hade liksom kontrakt på de tre kollektionerna och så. Jag känner väl att, som jag sagt tidigare, att alltså typ varje år har jag haft något stort projekt vid sidan av, vilket har gjort att jag ibland tappat lusten för och inte orkat hålla igång min YouTube-kanal, som egentligen är liksom det jag älskar mest. Så att detta året har jag bestämt liksom att nej, men jag ska inte ha något större projekt, jag vill satsa på min YouTube-kanal. Sen ifall det kommer upp någonting så gör jag jättegärna det om det är roligt. Men det är inte min prio liksom. Men jag hade jättegärna velat göra någonting mer med kläder. Och designa mer utifrån den stilen som jag har nu. För jag har ju ett väldigt, väldigt stort modeintresse som jag verkligen brinner för. Och jag tror att jag hade kunnat göra riktigt feta kläder, tror jag. Men nej, jag har ingen klädkollektion på gång. Så. Hur lärde du dig att göra så fina naglar på dig själv? Tack så mycket. Jag gjorde faktiskt mina naglar igår. Lite kortare den här gången. För att jag är alltid för långa. Så att de, ja, jag kan inte använda dem typ i stallet och sånt. Den här nageln, den har ett blåmärke. För att jag slog av en nagel sist. Så att jag har inte gjort den nageln nu.
Men tack så mycket. Alltså det är egentligen bara öva och öva och öva liksom. Ja, det är mitt svar. Det blir aldrig bra de första gångerna. Eller första halvåret. Eller hur länge man nu övar. Men ni förstår vad jag menar. Hur kom du fram till din nuvarande klädstil? Kom det spontant? Var det genomtänkt? Love it by the way. Tusen tack. Alltså... Nej, alltså ingenting jag gör är ju egentligen genomtänkt. Alltså så här, när jag typ ändrar hårfrisyr, det är så spontant. Alltså jag får en tanke ena veckan, så ja, jag gör den veckan efter. Typ som när jag klippte av mitt hår, då gjorde jag det bara från en veckas tidsspann. Att jag kom på idén och utförde den. Ingenting jag gör är liksom genomtänkt, utan jag bara ser någonting, jag tycker om det och så gör jag det. Och det är ju liksom, jag har haft alla möjliga klädställar genom åren. Så att jag, alltså jag har alltid satt på mig det jag tycker är fint i stunden. Så att jag har ju hela tiden evolved liksom. Ja, jag följer mycket och ser mycket danska personer på Instagram som har en liten sån här stil, färgglatt mönster och sånt där, och jag bara börjar älska det. För det, jag vet inte, eftersom att jag som sagt mår skit så har det verkligen varit någonting som gjort mig glad i stunder. Det har gjort mig glad i vardagen liksom, att när jag såg alla de här färgglada outfitsarna, jag bara, jag blev så glad av att titta på det. Och därför började jag sätta på mig mer färg, för jag kände att jag blev glad i det, jag kände mig fin och så här. Och att omgiva mig av färg. Omringa mig, jag menar, av färg i typ mitt hem och så. Jag blev jätteglad av det faktiskt. Vill du satsa på ridningen så som typ SM eller något, eller barnhobby? Alltså nej. Jag har bara ridit under åren för att det har varit en hobby. Jag har aldrig varit en tävlingsmänniska, aldrig varit intresserad av att tävla inom ridning. It's not been my cup of tea. Saknar du inte hästarna? Jag tror att den här personen kanske inte håller helt kap på mig. Jag rider 2 gånger i veckan. På en häst här jag är medryttare. Jättemysigt. Vad är det för hund som har synts till? Ja, det är någon hund som jag har lagt upp lite på Instagram. Det är min granne ovanför. De har en hund. Och jag har börjat hänga med henne. Hon är jättesnäll. Och deras hund är så kört. Men ja! Jag klarade mig ur den här Q&A:n utan att bryta ihop. Ett framsteg. Jag känner mig typ nervös av att lägga upp det här. Jag vet att jag kommer få bra stöd av er, för att ni är fantastiska, de flesta av er. Men det är bara det, liksom, tanken om att det finns folk som inte gillar mig, som kollar, som tar vad man än säger och elak mot en. Men det säger mer om dem än vad det säger om mig. Hörrni, tusen tack för att ni alltid finns där för mig, stöttar mig, är så snälla mot mig på mina sociala medier, Instagram och såhär. Det gör mig jätteglad. Och jag tror att vi förstår varandra väldigt bra. Det känns som det. Och det är roligt. Och därför känns det som att jag kan öppna upp mig för er. Tusen tack för att ni kollar på den här videon. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!